Dag 1 gjorde jag helt enkelt en Q&A och jag tänkte så här, varför ska jag inte gå ut lite? Jag har inte varit ute på 3-4 år nu. Så jag gick helt enkelt ut och ja, här ser ni helt enkelt resultaten av min utomhus Q&A. Tjena, Jon här och jag är tillbaka på YouTube och där har ni en liten Q&A. Och som ni ser så är det en liten speciell Q&A eftersom jag är ute i 12 minusgrader tror jag det. Eller 10. Jag är inte säker, men det är minus som in i helvete. Jag kände att det var så fint väder utom graderna då. Så jag tänkte att jag drar ut och spelar in en liten Q&A. För jag ska ändå göra en Q&A liksom. Så att, ja, här har ni ju då Göteborg. En del av Göteborg i alla fall. Så i alla fall, det är en Q&A. Som vilken annan som helst, utom att jag kommer då stå på det här iskalla som kallas utomhus. Jag har aldrig varit där innan. Jag frågar helt enkelt er på Instagram att fråga lite frågor till mig. Så att nu ska jag helt enkelt checka det på Instagram. Okej, det var inte 12 minusgrader, men det var 7 minusgrader i alla fall. Så jag har ju, det är jävligt kallt i alla fall. Så nu börjar vi helt enkelt med frågorna. Första frågan kommer från William Falk och han undrar, vilket är ditt favoritlag inom fotboll? Och mitt favoritlag som jag verkligen älskar liksom, det är Liverpool. Sen har jag ett lag som jag gillar i varje liga för att liksom ha någon att heja på. Nike eller Adidas. Det är en väldigt svår fråga eftersom jag har haft fotbollsskor från båda. Ja, jag har fotbollsskor från båda. Jag skulle inte säga att något är bättre direkt. Men just nu så har jag Nike fotbollsskor. Så att jag tar väl Nike då helt enkelt. Kan du stå på händer? Och jag ska helt enkelt försöka göra det här. Så att som ni ser här så är det jävligt, jävligt. Om jag ramlar så dör jag. Det är ju helt. Okej, nu ska jag stå på händer här uppe på ett berg, vilket är jävligt coolt. Klarar det. Boys, I made it. Jag trodde inte jag skulle kunna stå på henne mer än en halv sekund, men det var faktiskt jävligt, jävligt nice. Så att avklarar. Okej. Så där ja. Så. Och nästa fråga kommer från Kingen Lillen och han undrar hur många timmar sammanlagt har du spelat GTA? Och det var faktiskt rätt kul. För jag kollade det här för jättelänge sedan när jag spelade på tre. Om ni inte visste det så spelade jag GTA på 360 först och sen bytte jag till PS4, sen till PC då. Men så när jag körde på 360 så hade jag kört 17 dagar. Någonting sånt där. Och det var ett tag innan jag började spela på PS4. Så att jag har spelat mer än 20 dagar totalt. Alltså varit inne i spelet. Så att mer än 20 dagar har jag faktiskt lagt ner på att vara inne på GTA. Det kanske är lite mycket skulle jag säga. Men eftersom jag har spelat i 2 år gammalt så har jag ju en ursäkt till det helt enkelt. Så att ja, ungefär 20 dagar tror jag skulle säga att jag har spelat GTA. PJ Junior eller PJ JR frågar vem är den bästa fotbollsspelaren i världen? Och enligt mig så säger jag Messi direkt eftersom han är bäst. Ronaldo, han är som vilken spelare som helst, bara att han är den bästa vanliga spelaren. Men Messi är sjukt. Alltså han är liksom, han är gud. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara det, men han är, man bara känner att Messi är bättre helt enkelt. Så att Messi direkt. Levax 2 frågar, hur ofta kommer du lägga upp videos framöver? Och framöver så kommer jag försöka lägga upp en video varenda vardag. Och det har jag haft rätt länge att jag försöker göra, men jag har inte lyckats med det. Men nu 2016 ska jag försöka göra det igen som jag gjorde 2015. I början av 2015 så var jag som aktivast och det var då det gick som bäst. Eller nu går det som bäst i och för sig. Men då gick det liksom 3 gånger så bra som jag gjorde 2014. Och i alla fall, så jag ska helt enkelt försöka lära upp varje vardag. Och varje fredag kommer det vara liksom en generellt Q&A eller vad som helst. Och sen de andra 4 dagarna är det gaming liksom. Så att yes, jag kommer lära upp varje vardag helt enkelt.
Nästa fråga kommer från O-understreck Strandmark. Och den här personen frågar då, vad ska du köpa till din ditt setup? Din setup skulle jag ha sagt, men man får säga vad man vill. Och vad är bäst med din setup? Det bästa med min setup börjar med då, och det är nog min dator. För den liksom hjälper mig genom allt som den kan liksom. Så sen, vad ska jag köpa till min setup? Jag kommer helt enkelt flytta ner källan nu till 2016. Någon gång här under 2016 i alla fall. Please, focus. Focus, bruh. Bruh, I'm right here. Hallå. Hallå där. Hallå där, ska du fokusera? Ja, så i alla fall. Vad jag kommer köpa till min setup då. Jag kommer helt enkelt försöka lägga ner pengar på en ny dator. Och nu säger jag att min dator var det bästa, men jag ska ha en ny. Men då menar jag inte en speldator, utan jag menar jobbdator då. Med jobbdator menar jag då inspelningsdator som jag kan spela in videos med. Jag vet inte om man kan säga jobbdator, men ja, det är det bästa att förklara det liksom. Jag kommer inte spela på den. Men jag kommer också ha den som en gästdator som folk kan spela på då. Men det är helt fint väder faktiskt, det är det. Men i alla fall, så att jag kommer helt enkelt skaffa en jobbdator, ett nytt bord. Jag kommer om hela min setup helt enkelt, så att jag vet inte vad jag ska säga liksom, allt kommer jag köpa nytt. Så att där har du svaret. Så nu har jag helt enkelt tagit en liten paus, för det är så sjukt. Ja, men i alla fall, min hand var helt fucked i alla fall. Så att nu har jag helt enkelt försökt värma upp den lite grann, så nu kan jag använda den igen. Eller jag kunde använda den, men ni fattar, jag vill göra det lite coolt. Nästa fråga kommer från Thor Stanner. Och han undrar, vad tycker du om att Victor Isaksson är en sån hater? Jag tycker det är dålig stil. Det är inte ens kul. Nej, men alltså, jag tycker det är så jävla, alltså fan, jag ska hålla på så jävla. Fy fan vad du ska hålla på. Här kommer en annan fråga. X7 frågar, hur många skärmar har du sin data? Och jag menar, jag vill bara säga att det heter dator. Men han frågar egentligen hur många skärmar jag har till min dator. Hur många skärmar jag har till min dator, det är en just nu faktiskt. Men sen när jag flyttar ner dit till källan som jag sa, så kommer jag helt enkelt försöka skaffa mig mer. Och tre skulle jag faktiskt säga jag kommer ha. Men jag har inte det just nu. Så att, en skärm har jag bara. Och här kommer en riktigt bra fråga. Tomten.understreck frågar mig helt enkelt, om jag bara fick se en färg, vilken skulle jag se då? Och det är väldigt svårt, eftersom att det finns så jävla mycket färger. Men jag skulle nog, även om min favoritfärg är röd, så skulle jag faktiskt välja grön. Eftersom att då kan man liksom se alla växter och sådär, skulle vara, alltså, om man vill vara glad liksom. Jag vet inte, jag känner bara att grön gör mig glad. Om det är grönt ute, så blir man glad liksom. Så att jag skulle säga grön. Yeah. Här är en fråga från Hugo_Lilleholm. Och han frågar helt enkelt, varför pratar du aldrig med någon på PS4? Och snälla, börja göra det. En anledning är för att jag inte kör PS4 så jättemycket, jämfört med vad jag kör dator då. Och en annan anledning är för att jag har så sjukt många invites till såna här partyn då, som folk sitter och snackar med. Och jag har faktiskt gjort några gånger. Men i alla fall, jag har liksom över 500 invites skulle jag säga, till såna här partyn då. Så att liksom, ja, jag kanske jonar, kanske inte. Det är väldigt liten chans att jag gör det, eftersom att jag inte ens snackar med någon annan. Snackar inte ens med någon jag känner på PS4. Ja, det blir väldigt svårt. Men jag kan försöka bättra mig. Okej, nu ska jag gå ner för bergen en bit. För jag känner att det var lite dumt att stå i vinden. Så jag tänkte ställa mig lite lä här. Men jag undrar lite om det finns något lä här. Men vi får helt enkelt gå ner en bit, så ser vi vad som händer. Det är lite av bränt här lite som jag ser någonting. Jag ställer mig och filmar. Där höll jag på att ramla. Så, nu håller jag med den här handen. Så nu kommer den här vänstra handen bli kall också. Men det är bättre det än att en hand fryser så här den aldrig fungerar igen. Jag tror inte det är möjligt, men
ska vi hitta lite frågor här. Här kommer en fråga från Real Olle. Och han frågar, eller Real undersök Olle. Och han frågar helt enkelt, PC eller PS? Då menar jag play. Det snör, fuck. Min kamera klarar inte snö. Fuck, ah, ja. Så PC eller PS? PC eller Playstation då? Eller personal computer eller Playstation då? Men i alla fall, jag skulle säga PC, eftersom att det har alltså jag vet inte vad jag ska säga, men jag vet inte, det är väldigt svårt att säga, men svårt att säga varför, men jag säger PC för att det är det jag kör på hela tiden typ. Vilket spel som än kommer ut köper jag alltid på PC utom FIFA då. Men nu måste jag fucking gå in, så ni får hänga med mig. Ah, nu. Oj. Ah, min tå. Ah, min tå. Ah, min tå. Ah, min tå. Ah, fuck. Ah. Ah, min tå. Ah, min tå. Scheisse. Jag ska filma hela vägen ner. Jag kan hålla kameran så här. Det är ju fan nice. Det är som en GoPro. Vi går ner här och så bara. Tjena, tjena. Hejsan, hejsan. Nu springer vi som fucking fan. För jag vill fan inte få snö på kameran. Vilket jag redan har fått. Och det är inte bra, för den här klarar fan inte av regn, så jag tror inte den klarar snö då heller. När det väl smälter, så att... Oh, oh my god! Det där var asläskigt! Kolla där. Här nere. Så är det typ is, jag vet inte om ni ser det. Så, om jag hade ramlat ner där, så hade jag åkt ner dit. Och, ja. Men vad säger man? YOLO. Jag springer, alltså jag springer ju på farlig. Alltså jag tror jag får ta det lite lugnt. Det här kanske inte är det bästa att göra när man fryser ihjäl utomhus. Jag vet inte hur jag kommer ner nu. Vad är det man går ner då? Jag har gjort det här typ 90 gånger. Så jag fattar inte varför jag inte hittar ner. Men det är någonstans, det var här jag var innan. Här. Där, bak där. Och så var det här jag gick upp. Så nu hittar jag ner igen. Men tur att jag såg mig för i alla fall, så jag inte halkade på någonting och ramlade. Vad fan är det där? Det är bajs. Vad fan är det där? Okej, nu går vi ner här. Aj, aj, aj. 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 Oj, oj, oj. Jag vet inte om jag får säga aj där, men nu är jag helt enkelt på väg ner här. Det lät typ som en orm. Nu får vi bara se så att ingen ser mig här, för att det är jag typ mest rädd för. Jag är inte rädd för att ramla så mycket. Men att någon ser mig, det vill jag fan inte. Där kommer cykel. Oh, tjejse. Där är is. Skit. Så. Nu är vi nere här. Nu ska jag filma lite low profile så att inte någon ser. Nu gör jag inte det dock. Men... Så men nu helt enkelt allt från den videon. Hoppas ni tyckte den var riktigt nice. Och glöm inte att lämna en like och kommentera. Mer ute om ni vill se mer ute saker. Jag tror inte att det är så många kanske. Men i alla fall, ni får helt enkelt ha det riktigt gött. Ses vi imorgon och nej, vi ses på måndag och hejdå.